Visste du om att det finns ett område som heter Triangle of Death, som är det här området, där du absolut inte ska poppa några finnar? Och nu tänkte jag förklara varför, för det här kan liksom leda till seriösa konsekvenser. Så tagga dina kompisar som också hör det här. Så Triangle of Death är alltså det här triangelområdet som sitter här. Och där så är vi extra känsliga när det kommer till att poppa finnar. Det beror på att vi har blodkärl bland annat som går upp till vår hjärna. Om det här går fel när det poppar och det typ så här blir någon infektion eller någonting som går upp i hjärnan, så kan du få massa så här infektioner och typ så här, ja, massa här äckliga saker. Jag liksom här, alltså någon fick värsta ögoninformationen typ, och någon annan har typ dött. Alltså så här, det kan hända seriösa saker. Det låter jätteäckligt. Men vi har liksom vener bakom våra ögonhålor och de kan liksom typ dränera blodet från din hjärna när du poppar i det här området. Så med det, summa kardemumma, poppa inte dina finnar i ansiktet, för det kan verkligen hända seriösa saker.